Reiko Servarm, Eisa Tegermalter, Torvald Hevaso och lägger balten upp till Nutjärn Chatham Jan Söderbom. Och här rönar Berg, Reiko och Jan Peter att få fätra balten under vettna som en icke och tävlar Steinfried Gullve som fänkar. 5-3 i mjölnen framför. Så en jojo och så vi har en gå en höjtjär men Torvald är nere och Tegermalter. Så fär SO i balten i rum men här är över Stoposlän. Jan Johansson tar kramater. Olaver läggs upp till Hina Söjna. Och här får att ta troblagare få att släcka bollen i rum. Det är alltid Emil som är med som kvarjan från SU-mägen och Ivra Mjölner-mägen. Olaver läggs bollen upp till tjejaren Enka Ole Jakobsen. Och så får att ta högt bollen i rum att Mjölner-männer tar er. Tar Jesu inte klarar att ta kramater. Så blir Achan Fjörstan. Achan Fjörstan. Så är timeout. Tjo Fjörstan, Sörvingar tackar med åter. Och så är det Inge Ole Jakobsen som kvarbalt i rum. Men Sörvingar svärar, när klackskickar svärar efter. Jan Peter tackar med åter, Tjadamon, Tjada Sörvingar. Så Jan Johansson, vi har en smash. Och så får Sörvingar balt i rum att ta i det toren kommer från Mjölner. Och så är det Hanne Niklasen, Jan Peter Stonko tackar med åter till SOM. Ola Jensen hevas åt Jan Johansson kommer fram och fär balten ner i galven. Här för att Berg på åpan och Eisen Eltor ner i rätt runda. Men kvar snart om affären och så mickar SOM och Månen. En rolig serva. Kari Mikkelsen missar balten att långs. Jan Peter där rotar upp. Och så Jan Johansson balten i rum. Och så är... Oj, och så en fantastisk balte från Båpan. Här kommer servan från honom. Kari Mikkelsen tar med åter. Läggar där. Nej, Jan Johansson var där. Reiko och så Ola Jensen börjar få balten i rum. Torvald hevas så till Båpan för tätt. Och han höcker balten och i... Armanar och Philip Graham och Olav Jensen där kvarter som är där framme och balten stack ner i golvet och första setet ändrar alltså vi att Mjölner vinner den 6-8 och det är Jan Söderberg som servar för Mjölner. Reiko Petrovic tar emot där och så är Jan Falkberg där en gott smash från och räcker ner kroppen i Jan Söderberg som inte klarar att få balten upp att röra och tar steg till SOI som får fram om 96. Petrovic servar från honom. Popan tar emot där. Så är han Niklas Andla kvarter där. Jan Söderberg lyskar balten i rum. Olav Jensen lägger sig balten i rum till Jan Johansson. Vid vänstra armen och Eisel Elstor ner i golven och vänder balten. Och så färdande på loftet. Det gör den kanske inte. Det är så nästan som ser ut. Jan Söderberg under bergat sig på skjorten. Så är det Sörvingar ner och tävlar Emil Mikkelsen. Han är stärskort när han släpper till det. Och han höger balten ner i golven. Här är inte klackskickor nära. Så är fyra steg av månen. Så är 6-2 till SOI. Det är Jimmy Servan. Väl i rum. Eisen tar med åter, Torvald och så rennar där Schaman här flöjde. Balter kommer i romator. Torvald fick en framman här i Schamanstötten. Så vill Balteren smäcka över ut. Jag vet inte om Torvald, han säger shortly ut som han är 100% klar i hur man kan spela lite. Nej, han blir inte nästan blev att lugga väl. Ett av varren, ett av kvarter. Hade vi? Hade vi sin drömhälte kan man säga. Tar fortfarande till Balteren och rentar Schaman. Jag kommer Schaman från honom, Båpan tar med åter. Torvald nöjsta boje till balten och kelan i ette, men han färre lagt balten till Hjalta och så får han en romator. Men så är SVR på ena vägen vid alla på någon. Olaver Hevar lägger upp till Jan Johansson, högger till. Och balten, han kommer inte på ett loft, men det lyckar vi. Och så är det nästan nu som tar er fel via att det är nästan nu som Jan Söder på lite Hjalta uppe att täcka sig av sig balten här. Jan Söder på serva för Mjölner, 4-2 och i trea sätten. Jan Johansson tycker motor, Olaver lägger sig balten efter Reiko, högger till. Eisen Elter tar emot balten till Romator. Jan Johansson till Ola. Ola läggs upp till Kvenner här. Jan Falkvart som smäcker balten ner och så är SE framför 4-25. Det är 5-25. Här kommer Sejman från Boban. Vinner Mjölner hämtar balten så att de vunnit sättet. Ola var hävas om. Jan Johansson hackar till. Och i nätet och Mjölner vinner sättet 3-28. Mjölner vinner sättet 3-28. Till... SOI. Och nu är det alltså 15-8. Så vi spaltar. Ola och lägger Hevig upp till Ragnar i Heraldstån. Johans Paulsen som nu kommer in som Mjölder tycker med åter. Och så röjner Båpan att höga till med blockeren till SOI är här. Och så är det där och tackar med åter. Ola och Heva så över till Ragnar i Heraldstån. Och Balsen trillar till Nätnån och Eisen Elster är här från Vätronen. Och så är SOI en attra här och får blocken. Och så är Balsen i Galvenån. Och så är över SOI. Och Bonnjönta ner. Inge Ole Jakobsen. Han ska serva. Jag vet inte om han tar boj i tog en jäd, han sökas nio och lägger där. Han viskar annars nog så cool här, nu kommer Sermon från honom. Väl i rum, räcker nedkanten. Jan Söder på tekrimoter och så blir det en samma stöd med två i den mjölnerspelaren. Nu har det finns ju några yngre män in.
Och så är attra så en Lyskauer Olav Jensen loppa bollen ner i. Var inte chans så jam. Mjölman av fetter honom så är ett lot tror jag. Sen Johansson är in och han tar bollen här. Och så boy Isaksen kanske schackar inkremen. Rasmus Borskos och Ferran Atrom. Yes, där ger han. Sen. Första vrann är möjlig att skåra steg. Det är någon som är här. Tja, Mjölner. Här kommer Sermann för Olavi. Hon är i långa läge, men hon blir tidsen att lugga väl här. Och så höggat tar ner i golvet. Ertan Röjn är linjesmatchar till Ertan. Räikko, när Båpan Illich höggar bollen ner i golvet och täver 8-8. Räikko Petrovic kärvar, tja. Ja, så ändrar vi att han är Niklasen och Eistan Eltor rennar samman om att han är i bollen och... Vi tar just att jag kvar ju för han och täver 3-8 till SOI. Han kommer från Hanna Niklas, Hanna Niklasen, Jan Mjölner Sjärvarn. Räikko Petrovic stiger med åter, Olav Hevar, Evita Räikko, Räikko höcker till. Och Eistan Eltor flott ner i golven efter honom färgen upp att dörren. Och så lägger han upp till Räikko, en för tät, attor Eistan Eltor, men Eistan får bollen ut. Och det blir tjej 13. Så kan det alltid vänta, så det är slio där. Nej, Sjärvarn är färgen. Och så är det här. Jan Peter Stonkun tar med åter för bollen upp, men framme vid nätet här är Hjalte Josefsen och höcker bollen ner i golvet. Och så är Nucho 13. Nucho. Och SC vinner distans 3-2. Första setet vann Mjölner 25 Nucho. Så igen vann SC 25 Nucho. Så kom Mjölner ut i länka setet och vann 3-8 Nucho. Och här i femte setet och avgörande setet var grunden i Angelivi Eldor. SC är klart att bättre lei och vann 15-20 här.